det här är ett jävla intressant fall. Jag vet var de ligger någonstans. Utredningen präglas av en viss enögdhet till att börja med. Jag betecknar att det är som en rättsskandal. Ja, det anser jag absolut att det är. Man tycks inte på allvar ha tänkt sig något som helst alternativ utöver Ullas make. Det som han faktiskt har gjort då för att styrka hans skuld, det är väl inte så där alldeles genomtänkt och lysande. Det här är ett klassiskt svenskt sommarmord, kanske det mest omskrivna vi har haft. Det är mordet på Ulla Höglund. Fortfarande ouppklarat i många stycken, en kriminalgåta. Innehåller allt det där som jag är så svårt förtjust i. Ulla Höglund, hon är 33 år vid den här tidpunkten. Och hon är mamma till tre barn, gift. Och i kraft av tidigare polisiära erfarenheter, goda sådana vill jag påstå, så kommer hennes man som heter Irving Höglund. Han är ingenjör, 4 år äldre än hon. Han kommer att, så fort hon hittas död, så kommer han att bli höggradigt misstänkt. Klockan 19:15 den 20 maj 1970. 41 år sedan lite drygt då, när jag sitter här. Och spåren då upphör vid Blombackaskolan i Södertälje. Dit så skulle Ulla då ha kört sin man Irving. Han är ingenjör, han ska få ett jobb i Tyskland, så han går här på kvällsundervisning och läser tyska. Hans lektioner börjar klockan 19:00. Han dyker upp på lektionen en kvart försenad. Det beror enligt honom själv på att han och hustrun har varit runt på stan och tittat i skyltfönster, så att helt enkelt glömt bort tiden. Han sitter kvar här till 9:30. Och sen kommer han ut och då är det överenskommet att hustrun ska komma och hämta henne. Hämta honom, och det gör hon aldrig. Hon dyker aldrig upp. Han står här och väntar. Han blir orolig naturligtvis. Så beger han sig hem. Det är ungefär drygt 10 minuters promenad till deras bostad. Och där börjar han då ringa till systern som säger att hon aldrig dykt upp. Och till andra släktingar och bekanta. Utan att få tag i henne. Och morgon därpå så polisanmäler han henne försvunnen då. Dagen därpå, efter försvinnandet, alltså torsdagen den 21 maj, så hittar man då bilen. Och då var det så att bilen hittades parkerad bakom den där betongklossen som ligger mitt i parkeringen. Härifrån till Blombackaskolan så är det ungefär 10-15 minuters rask promenad. Vad är det annars som är notabelt?
Ja, förarsätet på bilen är tillbakaskjutet. Så pass långt så att det svårligen kan ha varit Ulla Höglund som körde bilen. Hon är 164 cm lång och den här som har suttit på förarplatsen tycks ha varit betydligt längre än så. Det sannolika är väl att det är gärningsmannen som har kört hit bilen då. Och det där är en klassisk polisiär iakttagelse. När man tar folk i såna här rattfyllerikontroller och så där så försöker de ibland byta plats med frugan då. Innan polisen kommer fram till dem och ska be dem blåsa. Och då glömmer de ofta att skjuta fram sätet. Så det ser ju lite smålatsch ut då. Det här anonyma telefonsamtalet som rings hem till en polis som arbetar med utredningen. Det rings alltså torsdag kväll, 8:58 på kvällen, hem till hans bostad. Och den anonyme mannen som ringer berättar då att han har hittat en död kvinna som han är övertygad om är Ulla Höglund. Och sen talar han om exakt var han har hittat henne. Och hur man ska ta sig dit. Men i övrigt så vill han inte medverka. Han vill vara anonym. Här, nu är det mycket här ute som har ändrats, men själva punkten är densamma och det var härifrån. Jag vill påstå ungefär vid den här lyktstolpen där det numera står en sån här miljöbevarande papperskorg. På den tiden så stod det en telefonkiosk här. Och det är härifrån som det där anonyma samtalet rings på kvällen den 4 juni. Så där såg det ut för den tiden. Kiosken, den stod där jag står nu. Ja, det är Tillman. Ja, goddag. Jag vet att ni har hand om spaningen efter den här försvunna kvinnan. Ja. Jag vet var hon ligger någonstans och ni kan åka dit och titta. Ja, det var ju intressant. Kan ni följa med och visa mig vägen dit? Nej, men jag kan beskriva vägen för er. Ni åker förbi Bergaholm och vidare fram till avtagsvägen till Hallinge. Ligger en stycke längre bort. Åk in mot Hallinge, sen några hundra meter och fram till en nylagd parkeringsplats på vänster sida. Mm. Upp i backen omkring 50 meter under en gran har jag sett ett kvinnolik. Vill ni tala om vad ni heter så att jag kan få prata mera med er sen? Nej, jag vill vara anonym. Jag vill inte bli inblandad. Jag gör det. Det här kullen här framför mig, det är Kärlekskullen. Det är ett ställe där man dit människor åker i olika romantiska ärenden. Det ligger lite avskilt och sådär som man kan ha behov av i samband med sånt. Jag har lagt in lite bilder här från brottsplatsundersökningen på datorn för att kunna underlätta min orientering. Vart är han på väg nu då? Så. Rena bergsbestigningen. Då ska vi se här.
Det skulle vara här då. Kanske kan stämma. Och hon ligger alltså indragen under det här täta grenverket här. Med huvudet i riktning mot stammen. Strax före klockan 9 igår kväll fick polisen i Södertälje ett anonymt samtal från en man som sa att polisen kunde hitta en död kvinna i en skogsdunge vid Bergaholm strax norr om Södertälje. Mannen ville vara anonym och han vägrade följa med ut till fyndplatsen. Samtalet spårades till en telefonkiosk i Södertälje. Polisen återfann senare på kvällen fru Höglunds kropp gömd under en gran på den plats den anonyme mannen uppgett. Att hon bragts om livet är man helt säker på. Omedelbart efter samtalet for polispersonal och anhöll en man i hans bostad, en man som tidigare suttit i långa förhör i samband med mordet på fru Höglund. Den anhållne har vid förhören både nekat till att han ringt samtalet till polisen och nekat till att han skulle ha något med brottet att göra. Så långt polisen hittills kunnat kontrollera den anhållnes alibi så kan han inte vara den som igår lämnade tipset om fyndplatsen. Polisen vädjar därför idag att den anonyme uppringaren ska höra av sig. Polisen garanterar full diskretion. Det här är ju fyndplatsen. Brottsplatsen då. Ulla Höglund har haft samlag vid det här tillfället. Och det är naturligtvis inte så att hon har haft det under en gran här. Utan brottsplatsen är någonstans alldeles i närheten här. Och erfarenhetsmässigt så brukar det vara på det viset att man... Att det är mycket korta transporter det handlar om. Här är frågan om att bära eller släpa kroppen. Ibland båda delarna. Och om man då tittar på hennes skor här. Så upptäcker man då att sulan har lossnat från ovanlädret. Och det är för mig ganska tydlig indikation på att gärningsmannen i något läge har... fattat henne under armarna så här och så har hon huvudet där och sen släpar han henne. Det här har inte varit något traditionellt överfall utan allt som man kan sluta sig till av kroppsfyndet tyder på att det har varit frivilligt och ömsesidigt från en början. Sen har det hänt någonting i samband med den sexuella samvaron som har lett till att hon har dött och dödsorsaken är strypning. Hon har blivit strypt. Och sen har gärningsmannen flyttat på henne. För där, det ställe där det sker, där skulle hon hittas ganska omgående. Om det nu handlade om en tillfällig bekantskap, någon som inte känner henne, som bara har fått hit henne ändå och så vidare. Och sen överfaller henne då. Och stryper henne, de brukar göra på det viset att de bara går därifrån. För det är enklast, man vill undvika ytterligare risktagande. Det är inte ovanligt när man har gjort ett sånt här döljande att man tar samma väg tillbaka för att ta bort spår på vägen. Det kan ju finnas släpspår och sånt där. Någon grästuva som har åkt upp som man vill lägga tillbaka så. Ungefär så brukar det gå till. Och det har det säkert gått till även den här gången. Rättegången har kommit nu i det skedet att det är klarlagt att det inte finns sannolika skäl för frihetsberövande. Och då ska enligt lagen
en person som är häktad försättas på fri fot. Det innebär naturligtvis också att förutsättningarna för att få bifall till åtalet faller bort. Hur känns det? Underbart. Det kom som en överraskning. Ja, mycket. Det hade jag aldrig väntat mig. Inte idag i alla fall. Ni hade väntat er längre fram? Ja, men inte på det här sättet. Materialet i Höglundutredningen, för det är ju preskriberat sedan länge. Det ligger numera på Stadsarkivet i Stockholm och det är dit vi nu ska. Man har bestämt sig för att det är Höglund som har gjort det här. Det är väl okej att gå på gammal statistik och tidigare ärenden. Det gör jag alltid själv. Jag börjar där det är troligast i någon mening om jag inte har någonting. Men här har man inte gjort minsta försök i den genren. Utan man bara tutar på och kört och bortsett från allt som plötsligt börjar rada upp så talar emot. Och det är ju minst sagt konstigt. Nu ska vi kika på bio. Titta här, ja. Det här är alltså den kände rättsläkaren Sven-Olof Lidholm. Som med hjälp av sin sekreterare, tror jag att det är, visar hur vad som har föregått det här mordet på Ulla Höglund. Hur hon stryps med sitt eget BH-band i samband med att gärningsmannen har samlag med henne. Hon står då på knä och hon är då till skillnad från sekreteraren som har långbyxor på sig så hon iförde en kort kjol. Men nu är hon strypt i alla fall. Och det här kan jag ju tänka mig att det väckte ett visst uppseende. Och att det inte bidrog till Lidholms popularitet i polisiära kretsar, det är fullkomligt klarlagt redan vid den tiden. Jag kan säga så här att som gärningsbeskrivning så tycker jag det är väl förenligt med de olika tekniska fynd som man gör. Det måste ha gått till ungefär på det här viset. Om man nu släpper någon med baksidan av kroppen mot backen och hälarna som raspar i terrängen, då skulle den där skadan naturligt kunna uppkomma. 15 dagar ute, då brukar man se ut på det där viset. Ska vi se vad vi har mer här. Fyndplatsen och där har den legat hela tiden. Och hur mycket tid har han på sig då? Han har 1 timme 10 minuter för att göra allt det här. Det verkar ju jävligt tajt faktiskt. Men det ska vi snart ta reda på. Vi får åka ner helt enkelt och göra om den här resan. Vi ska göra en rekonstruktion och se om det här tidsschemat som man har anfört mot Irving Höglund, Ullas man, om det är möjligt. Klockan är 17:55 på kvällen och Irving och Ulla Höglund lämnar sin bostad på Byvägen och åker ens mot Kärlekskullen. Det finns ju olika moment i den här rekonstruktionen. Först ska vi ta oss till Kärlekskullen, sen det som händer ute vid Kärlekskullen och därefter Irving ensam då tillbaka till parkeringsplatsen i centrala Södertälje. Och sedan promenad från parkeringsplatsen upp till Blombackaskolan. Totalt så är det alltså 4 olika moment. Och hit tog det att köra från Byvägen till Kärlekskullen. Det tog 16 minuter. Det finns ingenting som tyder på att hon har blivit våldtagen i traditionell mening utan att det har varit ett frivilligt samlag. Och att detta är då en vid den tidpunkten
oplanerad gärning. Tanken är inte att åka hit för att ta död på en, utan tanken är ju att åka hit för att vara tillsammans. Och sen händer det någonting i samband med det där samlaget som gör att hon dör. Vi tänker oss att detta som föregår själva dödandet kan ha tagit mellan 5 och 10 minuter. Man placerar henne under en gran här uppe i backen, och det är där hon hittas. Hon ligger här. Och hur lång tid kan det ha tagit? Någonting mellan 5 och 10 minuter då. Från det att de stannar här med bilen och det hela sätter igång, så är vi nu uppe i någon tid mellan 10-15 minuter. Vi ska härifrån till parkeringsplatsen och sen så ska vi skicka ut en person som till fots får ta sig från parkeringsplatsen till Blombackaskolan. Då är vi tillbaks då till det ställe där man sen hittar bilen dagen därpå. Och hit tog det ungefär lika lång tid som att åka ut från byvägen, bostaden, till Kärlekskullen. Det tog 16 minuter, det här tog 15 ungefär, det är lite närmare. Så att, total transport till Kärlekskullen, från Kärlekskullen till parkeringsplatsen, drygt en halvtimme. Det som händer där ute, åtminstone 20 minuter. 50 minuter totalt. Nu återstår inom 20 minuter från nu så ska han dyka upp på sin undervisning. Vi får se om det är möjligt, för nu ska vi nämligen släppa ut Gabriella här, vår medarbetare, som är ungefär lika spänstig som Höglund var. Hon ska nu i rask promenad ta sig närmsta vägen från parkeringsplatsen till Blombackaskolan. För att göra det så har hon ungefär 20 minuter på sig i runda slänga. Vi får se om det går. Det är ungefär 1100 meter att gå. Rask promenad är 100 meter i minuten. Däremot bär upp för hela vägen här, för att det är en nivåskillnad mellan parkeringsplatsen och skolan på typ 100 meter, och det påverkar naturligtvis. Hon har haft göra hon har haft göra 15 minuter när hon tar i dörren där, och sen ska hon från dörren in till lektionssalen, säga att det tar ytterligare ett par minuter. Det är nästan för bra för att vara sant. Han hinner, det gör han. Och inte nog med det, han dyker upp ungefär när han kan då enligt rekonstruktionen förväntas dyka upp. På minuten nästan, om han nu har gjort som vi tror att han har gjort, vilket han sannolikt har gjort, eftersom det är det mest sannolika att göra på det viset, om det nu är han som är gärningsmannen. Det som talar mot honom är ju också följande två omständigheter. För det första den här att han påstår att han och hustrun efter det att de lämnat bostaden gått runt och i centrala Södertälje och fönstershoppat, och att affärerna är stängda vid den här tiden, och väderleken är ju inte så där direkt imponerande, va? Men det är den ena saken. Det andra är ju då att han kommer för sent. Va? Sånt där besvärar mig alltid. Han kommer faktiskt en kvart för sent i sin undervisning. Hade han kommit i tid så hade jag nog varit benägen att säga att han inte hade hunnit med det här. Som man då tror att han har gjort. Men det finns en betydande sannolikhet för en alternativ gärningsman. Det ska i så fall vara en person som Ulla Höglund känner sedan tidigare, som hon frivilligt har följt med. Klockan är efter 7:15 på kvällen. Hon åker ner mot centrala Södertälje. En uppfattning var att hon skulle besöka sin syster. Någon gång på vägen dit eller bara ner på stan så har hon träffat någon som hon känner.
De har gemensamt åkt ut till Kärlekskullen. Hon har följt med dit frivilligt. Det finns inget som tyder på någonting annat. Där har hon sen blivit mördad. Och då är tidpunkten en annan och senare, va? Och då börjar det plötsligt bli giftigt. För att det finns nämligen flera av varandra oberoende vittnesiakttagelser. Som säger sig ha observerat maken av Höglunds bil vid den här tidpunkten. Det vill säga mellan ungefär 7:30 på kvällen och en timme framåt drygt. Och då vet vi ju att då har Irving alibi. Han sitter nämligen i sin skolbänk här i Blombackaskolan. Så då kan det inte vara han. Det är det ena som talar för en alternativ gärningsman. Det andra är ju då det här mystiska telefonsamtalet. Vem är det då som har ringt? Ja, jag kan tänka mig två personer. Antingen är det någon som rent slumpmässigt har varit ute på Kärlekskullen. Han vill vara anonym för han hör ju aldrig av sig. Av samma skäl, han har helt enkelt varit ute och vänsterprasslat så han vill inte förekomma i det här sammanhanget. Han skulle av en slump råka titta Ulla Höglund. Det tycker jag inte verkar särskilt sannolikt med tanke på hur hon ligger placerad. Återstår då gärningsmannen som av olika skäl vill få en ände på det här. Och som inte upplever några särskilda risker med att hon hittas. Nu har det gått 41 år sedan det här hände och det vore ju... Jag skulle beteckna det som en av höjdpunkterna i min karriär då, om uttrycket tillåts, som han hörde av sig till mig. Om det var ute, så att han var ute och vänsterprasslade så har väl en... Vad ska vi säga, det kontroversiella med det tror du väl åtminstone har minskat under 41 år. Om det är nu så att han är gärningsman så är han ju säkrad, brottet preskriberat. Det kanske vore skönt att göra reda för sig på det här viset. Irving Höglund lever ju fortfarande. Han är närmare 80 år nu och det är aldrig fel att få rätsida på sånt här. Det är det hela. Så ser det ut. Det är en kriminalgåta i ordets egentliga mening. Intressant fall. Jag vet var hon ligger någonstans. Utredningen präglas av en viss enögdhet till att börja med. Jag betecknar att det är som en rättsskandal. Ja, det anser jag absolut att det är. Man tycks ju inte på allvar ha tänkt sig något som helst alternativ utöver Ullas make. Det som han faktiskt har gjort då för att styrka hans skuld, det är väl inte så där alldeles genomtänkt och lysande. Det här är ett klassiskt svenskt sommarmord, kanske det mest omskrivna vi har haft. Det är mordet på Ulla Höglund. Fortfarande ouppklarat i många stycken, en kriminalgåta. Innehåller allt det där som jag är så svårt förtjust i. Ulla Höglund, hon är 33 år vid den här tidpunkten. Och hon är mamma till tre barn, gift. Och i kraft av tidigare polisiära erfarenheter, goda sådana vill jag påstå, så kommer hennes man som heter Irving Höglund. Han är ingenjör, 4 år äldre än hon. Han kommer att
Så fort hon hittas död då så kommer han att bli höggradigt misstänkt. Klockan 19:15 den 20 maj 1970. 41 år sedan lite drygt då när jag sitter här. Och spåren då upphör vid Blombackaskolan i Södertälje. Dit så skulle Ulla då ha kört sin man Irving. Han är ingenjör, han ska få ett jobb i Tyskland så han går här på kvällsundervisning och läser tyska. Hans lektioner börjar klockan 19:00. Han dyker upp på lektionen en kvart försenad. Det beror enligt honom själv på att han och hustrun har varit runt på stan och tittat i skyltfönster så att helt enkelt glömt bort tiden. Han sitter kvar här till 9:30. Och sen kommer han ut och då är det överenskommet att hustrun ska komma och hämta henne. Hämta honom och det gör hon aldrig. Hon dyker aldrig upp. Han står här och väntar. Han blir orolig naturligtvis. Så beger han sig hem. Det är ungefär drygt 10 minuters promenad till deras bostad. Och där börjar han då ringa till systern som säger att hon aldrig dykt upp. Och till andra släktingar och bekanta. Utan att få tag på henne. Och morgon därpå så polisanmäler han henne försvunnen då. Dagen därpå, efter försvinnandet, alltså torsdagen den 21 maj, så hittar man då bilen. Och då var det så att bilen hittades parkerad bakom den där betongklossen som ligger mitt i parkeringen. Härifrån till Blombackaskolan så är det ungefär 10-15 minuters rask promenad. Vad är det annars som är notabelt? Ja, förarsätet på bilen är tillbakaskjutet. Så pass långt så att det svårligen kan ha varit Ulla Höglund som körde bilen. Hon är 164 cm lång och den här som har suttit på förarplatsen tycks ha varit betydligt längre än så. Det sannolika är väl att det är gärningsmannen som har kört hit bilen då. Och det där är en klassisk polisiär iakttagelse. När man tar folk i såna här rattfyllerikontroller och sådär så försöker de ibland byta plats med frugan då. Innan polisen kommer fram till dem och ska be dem blåsa. Och då glömmer de ofta att skjuta fram sätet. Så det ser ju lite smålatsch ut då. Det här anonyma telefonsamtalet som rings hem till en polis som arbetar med utredningen. Det rings alltså torsdag kväll, 8:58 på kvällen, hem till hans bostad och den anonyme mannen som ringer. Det här kullen här framför mig, det är Kärlekskullen. Det är ett ställe där man dit människor åker i olika romantiska ärenden. Det ligger lite avskilt och sådär som man kan ha behov av i samband med sånt. Jag har lagt in lite bilder här från
brottsplatsundersökningen på datorn för att kunna underlätta min orientering. Vart är han på väg nu då? Så. Rena bergsbestigen. Då ska vi se här. Det skulle vara här då. Kanske kan stämma. Och hon ligger alltså indragen under det här täta grenverket här. Med huvudet i riktning mot stammen. Strax före klockan 9 igår kväll fick polisen i Södertälje ett anonymt samtal från en man som sa att polisen kunde hitta en död kvinna i en skogsdunge vid Bergaholm strax norr om Södertälje. Mannen ville vara anonym och han vägrade följa med ut till fyndplatsen. Samtalet spårades till en telefonkiosk i Södertälje. Polisen återfann senare på kvällen fru Höglunds kropp gömd under en gran på den plats den anonyme mannen uppgett. Att hon bragts om livet är man helt säker på. Omedelbart efter samtalet for polispersonal och anhöll en man i hans bostad, en man som tidigare suttit i långa förhör i samband med mordet på fru Höglund. Berättar då att han har hittat en död kvinna som han är övertygad om är Ulla Höglund. Och sen talar han om exakt var han har hittat henne och hur man ska ta sig dit. Men i övrigt så vill han inte medverka. Han vill vara anonym. Nu är det mycket här ute som har ändrats, men själva punkten är densamma och det var härifrån. Jag vill påstå ungefär vid den här lyktstolpen där det numera står en sån här miljöbevarande papperskorg. På den tiden så stod det en telefonkiosk här. Och det är härifrån som det där anonyma samtalet rings på kvällen den 4 juni. Så där såg det ut för den tiden. Kiosken, den stod där jag står nu. Ja, det är Tillman. Ja, goddag. Jag vet att ni har hand om spaningarna efter den här försvunna kvinnan. Ja. Jag vet var hon ligger någonstans så ni kan åka dit och titta. Ja, det var ju intressant. Kan ni följa med och visa mig vägen dit? Nej, men jag kan beskriva vägen för er. Ni åker förbi Bergaholm och vidare fram till avtagsvägen till Hallinge. Ligger ett stycke längre bort. Åk in mot Hallinge, sen några hundra meter och fram till en nylagd parkeringsplats på vänster sida. Mm. Upp i backen omkring 50 meter under en gran har jag sett ett kvinnolik. Vill ni tala om vad ni heter så att jag kan få prata mera med er sen? Nej, jag vill vara anonym. Jag vill inte bli inblandad. Jag gör det.